frihetskrigare här. Ut med dem. De ska dömas i Syrien och Irak. Demokrati!
sol i himmel, dina änglar gröna. Du tronar på minnen från fornstora dag, då ära ditt namn flög över jorden. Jag vet att du är och förblir vad du var. Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Ska någon prata eller jag tar mikrofon? Hallå, det är Rissi som pratar så här. Mina vänner, Sverige är på väg till total kollaps. Finanserna är borta. Terroristerna är här, som jag vet, och det är korrekt. I Sverige finns 17 000 jihadister som kan ta landet. De har leksaker, de har sprängmedel, de har all utbildning. De är utbildade på fronten i Syrien och Irak. De driver bilar, de gör kaos. Svenska skolor går i eld. Allt är på värsta möjliga situation. Igår, en polis var anfallt av banditer. Hans huvud var slagen på trottoaren. Och betong. Människor ska få neurologiska sjukdomar till slutet av livet. Lagerskidan, våldsamma man,